Julens stora svenska romantiska komedi här. Och ja, det är en svensk komedi, men den är inspelad i den här genrens Mecca, New York. Här får vi följa tre par i längtan efter äkta kärlek. Men frågan är vad vi är beredda att överge i jakten på något bättre. Huvudrollsinnehavarna sitter i varje fall här tillsammans med mig i soffan. Välkomna Helena af Sandeberg och David Helenius. Ja, vad säger vi om den här filmen? Jag vill börja med att korrigera två saker. Det handlar förstås. Men det handlar om fem par. Så det är en ganska bred film. Det är kärlek, liksom, både det är ungt par och äldre par. Och alla vi är huvudrollsinnehavare. Ja, absolut. Ja. Och en del är utspelade i New York och ganska mycket i Stockholm. Ja, men det är ändå New York. Det var, ja, det är rätt. Det var snyggt att du fattade det. Med rätt. Ja, jag tycker att jag gillar att träffa det här. Tråkig tant. Ja, men nu har du fått vara det i varje fall. Och vågar jag då säga att ni spelar varandras kärlekar? Ja, det tycker jag. Det gör vi, absolut. Ja, men det är alltid så svårt att säga att man spoilar hela tiden. Men som Helena säger, det är ju kärlek i alla åldrar. Vi spelar ju då den på mitten, kan man säga. Det är inte att ha med ja, men ålder det igen. Man kan säga så här, det är ju väldigt komplicerad kärlek mellan oss. Ja. För vi är båda gifta och träffas. Och ni är inte gifta med varandra? Nej, vi är inte gifta med varandra. Ja. Och vi är ungdomskärlekar som möts igen. Och det drar igång massa saker i oss. Och sen, ja... Det... Igenkänningsområdet är väl det där att man är gift. Egentligen är det ingen katastrof i äktenskapet. Det är att det går lite på tomgång. Man kanske har börjat slarva lite grann med den kärleken man har. Och så dyker någonting upp från förr som var ganska bra men som bara flöt ut i sanden. Och vad händer då? Ja, men då blir det väl det där att det här måste vi ta reda på. Är det... Ska vi kolla lite? Vi kolla på ett klipp ur filmen. Jag glömde kvittot. Ja, förlåt. Det är Sofia Rudell. Ja. Kul att hon är hemma i Sverige. Tack. Hej. Hej. Är du ledig? Mm. Ja, bra. Kan du vänta lite? Japp. Tack. Det är där vi möts då efter många, många år. Alltså. Jag anade nästan att det var så. Ja, precis. Ja, det är så, jag har blivit då filmstjärna kan man säga. Eller inte jag, utan Sofia. Och kommer hem och ska göra en film. Mm. Och då möts vi igen. Hur är det att spela skådis? Alltså det är ganska bekant, själva skådisyrket. Sen fick man väl lägga på att vara filmstjärna eller vad man är i Sverige. Inte riktigt som... och var filmstjärna i vår film. Tyvärr. Jag hade mycket större trailer här i filmen än vad jag har i verkligheten. Det här med första kärleken då, för sånt där finns ju också med, de här första kärlekarna. Minns du din första kärlek? Jag tror att det är ganska många sådär... Många första kärlekar? Ja, många första kärlekar. Så att jag tror inte jag har en så här specifik, det är tråkigt svar. Så jag är... Nej, inte. Har du något speciellt som ja, du minns? Ja, alltså jag minns jätte... Jag var 14 år, och han kommer bli så glad nu. Jag var 14 år, han hette Nonno Barata. Jag träffade honom på ett disco i Sollentuna, ett skoldisco. Och jag blev så kär... Alltså så kär. Min pappa sa när jag kom hem att mina ögon var som stjärnor. Och han dumpade mig efter en vecka. Det är jättekort. Och jag trodde att han var mitt livs kärlek. Ja. Så jag var ju typ knäckt i ett år. Okej. Ja, det var tungt. Har du träffat honom då? Ja, jag har faktiskt det. Det är lugnt nu. Känner han till det här då? Liksom då? Nej, jag tror inte han har en aning om först nu hur stort det var för mig. För det har jag nog aldrig berättat. Men när du träffade honom då, var det samma vibbar? Nej. Ska jag skicka en frivillig? Ja. Nej, men tanken med att vi har gjort den här filmen, det är ju Staffan Lindberg som då har regisserat och skrivit manus. Det är att vi tyckte, jag har varit lite inblandad också i berättelserna, det är att vi känner det ganska lägligt att det behövs en film om just kärlek. Sen är det som vanligt när jag och Staffan står bakom att vi vill ha en stor skopa humor också. Men det känns lite skönt tycker jag att det kommer en film som just handlar om kärlek, för att tanken har varit att det är det sista man liksom kan ta ifrån oss. Det är ju ganska skakigt allting nu, måste man ju säga, även i vårt lilla land. Och då tänkte vi så här, men det behövs det där att visa att vad som än händer så har vi alltid kärleken kvar. Och budskapet, om man ska vara lite djup, det är ju någonstans att man ska vara rädd om det man har. Utan att avslöja hur det går. Inte bara. Utan jag tycker också... jag tycker att vi behöver lite tro och hopp. Och mod liksom nu i dessa dagar när världen skakar lite. Och det är mycket faror. Och den här filmen, jag tycker också den visar på att man ska ha mod. Absolut. Och följa sin längtan efter kärlek. Men samtidigt ta vara på den.
Det är det som är fint med den. Jag tycker att det är en film om kärlek. Dels om du har den, ta vara på den. Och om du längtar, fortsätt längta. Inte ge upp det. Nej. Och man ska verkligen må bättre efter filmen. Det är men det kan man inte tvinga folk att göra. Jo, det måste. Nej, men det är i alla fall tanken att det ska vara lite sådär som en varm filt. Man ska liksom känna en trygghet. Liksom. Det modet du pratar om, har du sånt mod? Ja, gud ja. Jag har alldeles för mycket mod. Nej, men, jo, men jag tror att jag har vågat följa mitt hjärta. Det tror jag. Det tror jag på. Det du tror jag. Då, David? Ja, men det tror jag. Jag tycker det är det bästa med att vara äldre. Att man blir ganska säker på sina känslor. Sen kan man ju vara ängslig eller gå och frågasätta saker. Men det tycker jag i alla fall är skönt. Att, alltså, jag går inte omkring och tänker, är jag lycklig nu eller inte? Den känslan är ganska tydlig, tycker jag. Den går jag inte och så här, funderar över. Är du lycklig? Jätte. Du då? Jo, faktiskt. Ja, faktiskt. Ja, det var bra. Det kan väl inte säga det, men jag känner mig nog lycklig faktiskt. Ja, nej, men det tycker jag. Ja, och sen är det som alltid att saker och ting... Men jag kan tycka att det är skönt när saker och ting går upp och ner. Och det speglar verkligen den här filmen också, att det gör ju det. Men att det är farligt ibland att så här, inte kunna landa i sin känsla. Man måste ju lära liksom, ta hand om dem. Hur viktigt är trygghet för dig? Nej, men trygghet, jag tycker att det är viktigt med en social, liksom ett välfärdssamhälle. Det tycker jag är viktigt. Trygghet i samhället. Men annars tror jag att man ska inte vara för beroende av sin trygghet. För trygghet är förrädiskt också. Du och jag är samma motsatsen. Du bara, håll i. Och jag är bara så här, nej, våga språnget. Men jag tror att det är viktigt med ett samhälle som tar hand om sina invånare. Men däremot så är det viktigt att våga lämna tryggheten ibland för att ta chansen. Och det tycker jag den här filmen speglar också. Det är människor som vågar satsa. Ja. Har ni kul när ni filmar ihop? Ja, men det tycker jag. Och det har väl med att göra att, det låter som att det är väldigt mycket så här jobbiga känslor. Men det är ju också, som jag blir glad om när jag ser filmen, det jag tänker på när man åker runt och marknadsför saker. Det som känns skönt med det här är att man är lite stolt över den. Alltså, det ska bli kul när den släpps nu på fredag den 21, när folk får gå och se. För att det är första gången jag är så extremt stolt, så jag är så nyfiken på hur det ska tas emot. Att förstår jag, kommer de ha samma känslor som i alla fall vi har? Vi har haft lite förhandsvisningar som man har smygit in på när vi har presenterat. Och då har gensvaret varit precis så där som jag och Staffan då, som har verkligen stått bakom det. Men på har de här, hoppats på liksom. De här smygvisningarna, tittar du på filmen eller på publiken? Ja, jag hör ju lite. Det är det som är så spännande. När man smyger in, då har vi varit så där presenterat och liksom, det har varit så där som man får så provvisningar och så där. Så då är man ju väldigt så här, kommer de skratta här och så känner man känslan och så där, så, och det har gått väldigt bra. Så det ska bli väldigt spännande att se om alltså resten av den stora publiken så här, känner de där känslorna. Då kommer jag bli liksom väldigt stolt men över alla er. Men det frågade var ju också om vi hade roligt när vi filmade. Jätte, och det är ju har kul. Vi faktiskt. Och Staffan Lindberg som regisserar är väldigt rolig att jobba med för oss alla. Förstått, ni verkar vara ett härligt gäng. Ja, det är ett stort. Och ni båda är ett härligt gäng också. Kan inte hänga med mig ut i köket? Ja, absolut. Så dricker vi lite drinkar. Jag sitter kvar en stund och pratar.